Nu är den här, tiden med lugnet. Tid att ta hand om varandra. Bara tänka vänliga tankar. Tid för eftertanke och omtanke. Vara i nuet. Stillas av lugnet och minnas det som inte längre finns hos oss. Leva för det vi har omkring oss. Älska för att vi kan. Plocka fram det inre ljuset för att det finns där. Du är aldrig ensam. Aldrig någonsin.